It's called The Boxer, and it's like life is a boxing game and the winner takes it all. Zaśpiewamy dla was dwie piosenki, jedna po drugiej. Pierwsza piosenka to jest znana już przede wszystkim Boxer, czyli życie jest jak mecz bokserski, zwycięzca zgarnia wszystko. Now the second one is called Anivaran, the informant, the rat, the squealer. Druga piosenka nazywa się Piosenka o kapusiu. Sidan, jag duckar och går i clinch. Och Rocky Marciano slår sin handske på min kind. Nu har han mig i hörnet med ännu ett slag. Så jag går ner i backen, ja det är inte så bra. När han knäcker min näsa tänker han hurra, vad det är härligt att leva i Sverige idag. Och domaren räknar ett, två, tre och jag stapplar upp. Vad hjälper det med Rocky? Slå sin uppergutt. Det är något vackert med det här, att vara den som tar emot. Så länge det är Rocky som slår, är det jag som är god. Och när han knäcker mina revin tänker han hurra, det är härligt att leva i USA idag. Publiken ropar att jag är feg. Några går, men jag trycker mig mot ringens redor. Slå och viskar in Sara, ta det lugnt min vän, det står 9-0 till dig, nu kommer vinna på poäng. Men Rocky hör ingenting, han bara slår oss törna. Ja, det är härligt att leva i Sverige idag. Men plötsligt halkar Rocky på svetten som runnit, och domaren räknar upp till 10, ser att jag har vunnit. Så hustar han upp till luften gången denna kväll. Rocky bara ligger där, tänker på sig själv, att det är härligt att leva. Det är stort och starkt och fint för några, för andra är det bara skit. Det är härligt att leva. Det är stort och starkt och fint för några, för andra är det bara skit. Thank you. Som tog med honom till oss. Jag förbannar den dagen om mitt hörde. Jag la armen om hans axel och sa, han är med mig, lyon och bröder. Ja, jag la armen om hans axel och sa, han är med mig, lyon och bröder. Oh, no.
Dziękuję. Dzięki. Thank you. The next song is called Marseille. Have you been in Marseille? Of course. We say the grass is always greener on the other side. You always want what you can't get. Następna piosenka nazywa się Marsylia, czyli trawa jest zawsze bardziej zielona po tej drugiej stronie płotu. Zawsze chcemy tego, czego nie możemy dostać. Daniel Vejdin on double bass. Jag går på Gorkigatan, så frusen, sur och trött. Då kommer det emot mig en man jag aldrig mött. Han viskar i mitt öra, jag har någonting för dig. Vet du hur flott de lever i det soliga Marseille? Han sa, jag ger dig pärlor. Han sa, jag gör dig rik om du ger mig en ritning på en sovjetfabrik. Sen drar vi över gränsen, sen drar vi till Marseille, där flickorna går nakna och aldrig säger nej. Där bylingarna bugar och bjuder på konjak, där hororna har inkräst och tjuvarna har fatt. Men jag gav en jävel till vårt en gång och med, då ska de vara försiktiga och riktade mig med en äppel till Colima. Det är tacken som ni ser och killen som ger goda på han såg jag aldrig. Now we are gonna do a song that is called Alyosha. And this song is about a wedding that ends up in disaster. The groom, Alyosha, he can't make it to his own wedding. Następny utwór, znany na pewno wszystkim Alyoszka, czyli utwór o ślubie, który zakończył się absolutną katastrofą, ponieważ pan młody Alyoszka nie dotarł na wesele. Igår så fick jag höra att Alyosha lämnat in. Igår så fick jag höra vad han sagt till flickan sin. Jag ska slå
sen sista gång, sen blir jag stadda kar. Och vi ska fira bröllop i en vecka, du och jag. Men hon får ingen vixelring och ingen brudbukett, för killen som han tänkte slå kom upp vänster. Och ingen blomsterkrans skickas till begravningen, vad den nu blir någonstans. Vi kunde vara på bröllop nu, men det blir inte av. Men samma öde väntar oss och samma kalla grav. Så strunt om flickan gråter bittert för sin vän, och strunt om flickan torkar tårarna igen. Och öppnar dörren på glänt för alla karar som vill in. Vad gör det dig, Alyosha? Ingenting. Thank you, and thank you for dancing. We love dance. Yes. We don't see you too much light on stage, but we hear it that you're dancing. So, next song is called Masha, and it's about Cinderella with her evil stepmother and two sisters. Następna piosenka opowiada o znanej wszystkim w historii Kopciuszka, jej wrednej macochy i siostrach. Masza horen jak Steve-mo, hon har stulit hennes ring. Hon har stulit hennes kläder. Barnen märker ingenting. Hon har stulit hennes kläder. Barnen märker ingenting. Marsha har en trasig kappa och av lappar är den full. Men på styrmoderns dotter brinner purpur och guld. Men på styrmoderns dotter brinner purpur och guld. Now we're gonna do a song that is called Song About a Friend. And if you want to find out if someone is really your friend, then just bring this person up to the mountain top. Teraz też na pewno wszystkim znana pieśń o przyjacielu, czyli utwór, który opowiada o tym, że jeżeli chcemy
sprawdzić, czy nasz przyjaciel jest tym prawdziwym przyjacielem, to powinniśmy zabrać go wysoko w góry. And you can sing along in the end if you want to. En gång om den som vill vara din vän, din vän. Om du frågar dig vem är han falsk eller sann? Ta med honom längs bergets brant, tätt tillsammans på klippans kant. Ta den risken för bara där. Ser du vem han är? Om han tvekar och trampar fel, om han veknar och vill gå ner, om han bleknar och jämrar sig, går en främling med dig. Säg då inte ett ord till honom, men kör bort honom där. Om han tvekar men ändå går, om han tjurar men klättrar på, stod han stadigt den dag du föll och du kände hans grepp det höll. Om han går med dig som till strid, genom smärta och slit tills ni står på toppen i saligt rus, då är han som du. Next song is about sauna. Do you know sauna? Yeah. Sometimes you need to purify your body and soul in the sauna because you had a bad time, a terrible time, and the sauna is the best way, right? Następny utwór najczęściej tłumaczony na polski jako biała łaźnia, czyli czasem musimy oczyścić swoją duszę i swoje ciało, żeby pozbyć się i zapomnieć całego cierpienia i smutków. Elda bastun, låt ångorna blända mig. Bär mig långt bortom vett och förnuft. Gör mig rusig och saligt förgiftad med brännande renande luft.
elda väggen till glöd för dina, elda tvivlet ut ur min själ, slå en fräsande skopa på härden, allt är hetta, glömska och tröst, fast personkultens tatueringar lyser blå på mitt vänstra bröst. Elda bastun, låt hettan förbränna mig, gör mig väl lustigt svinaktigt slöd, och låt minnena lyfta med ångorna, bränn mitt hjärta med renande glöd. Allt otroliga kapar i skogarna, all vår sorg räcker en lösa min. På mitt högra bröst sitter Marikas bild, på mitt vänstra finns Stalins bild. Done.